Mina damer och herrar, alla minns vi den episka boxen. Vi minns dragningarna. Vi minns musiken. Vi minns allting. Nu är frågan, kan den här boxen leva upp till hypen? Kan den här boxen leverera 4 grymma kort på raken? Jag tror inte det. Men, vi ska ge den en chans. Jag måste nysa. Hej allihopa och välkomna till Pokémonmästarna. P5 is back! Och vi flyttar lite på Red Bullen här bara. Mina damer och herrar, då blir det dags för den här fina boxen och den är... Jag är så hypad på den här för att alltså, det ska bli så intressant att se om vi faktiskt kan leva upp till Sudgaleo-tinnen. För det var helt sjukt. Absolut bästa tinnen jag har öppnat upp i hela mitt liv. På riktigt, det var helt sjukt. Och nu ska vi öppna upp den här och se om vi kan få någon till en rolig denna fredag. Ni får jättegärna skriva också om ni har öppnat upp de här boxarna då, Lunala och Sulgaleo. Och har ni fått riktigt sjuka grejer? Vad har ni fått när ni har öppnat upp de här tinsen? Det vill jag gärna veta, så skriv kommentarerna där nere så jag vet liksom. Alltså när vi öppnade den Sulgaleo-tinnen, alltså det var helt sjukt. Vi fick bra grejer i varenda paket. Har ni inte sett den videon, gå tillbaka och kolla den för att det var alltså, ja det var helt sjukt. Det var helt sjukt. Om jag kan komma in i den här lådan då. Lunala GX har vi här. Möts vi av ett otroligt snyggt kort på det. Så jävla snygg promo. My god. Alltså det är väldigt, väldigt fint alltså. Så vi kan ta ut det lite fint sådär. Åh. Ja, bra skick också. Fan, trevligt. Alltså kolla på det här kortet. Så sjukt snyggt. Älskar just att vingen liksom går ut och liksom kanten försvinner. Precis som att Pokémon verkligen tar över. Ja, det är väldigt, väldigt snygg GX alltså. Otroligt snyggt. Slivar vi den. För att vara i en fin Mewtwo plastficka där, Mega Mewtwo i. Och i och med att det är fredag och det är en underbar dag så måste vi ju ge iväg en liten kod. En liten kod här. Så att varsågoda, hoppas att ni får. Ja, ni får ju den här tinnen så att det är inte helt fel. Och ni får även 2 stycken sådana här promos. Så att det, ja, det är nice. Alright, då har vi våra booster packs här. Vi har 2 stycken Sun and Moon, en Evolution och även en Breakthrough. Och vi kör väl i den ordningen faktiskt som det ligger. Nej, vi gör så här faktiskt för att vi vill ha. Här vill vi ha grymma grejer. Ja, vi kör. Här kör vi en Cigarette. Här kör vi en Right to Break. Och där kör vi på en... ja, någonting annat helt enkelt. Första paketet, here we go alltså. Nu ska vi se här. För de här boxarna, alltså jag har ju öppnat upp en box. Sen har jag faktiskt tittat på några andra som också har öppnat upp såna här. Och de har ju fått väldigt bra grejer. Det känns ju som att de här boxarna är inte helt fel liksom. Nu ska vi se om den här episka lådan är lika episk som Sudgaleo. Papplio, vi har en Wingull. Vi har en sur skit där. Absolut, sen har vi Donald Trump liksom. Man får ju passa sig för, oh snyggt energikort där. Pinsir, den här är riktigt jävla bra i TCG. Holy shit. Rare Candy, vi har en Bruru. Och oh Nike, vi har en Pikumuka Maka Maka Motherfucker. Och det här kortet är riktigt awesome. Snyggt också att man kan ha i reverse, eller kan ha det, det är klart man kan. Sen har vi ingen mindre än en. Okej, den här boxen är redan sämre än den andra. Ja, det är ju inte så konstigt egentligen. Jag menar, vi fick som sagt, vi fick något bra och sjukt i varenda booster pack förra gången. Så att det här är lite mer logiskt. Den andra var bara för episk. Ska vi se om vi kan få någonting det här då. Se om Sun and Moon kan leverera. Pharaoh, sen har vi en Paras, väldigt snyggt korta på den liksom. PewDiePie, sen har vi då en liten fin sommarblad. Nämen, så, Rotom Dex, awesome där. Sen har vi en Charjabug. Vi har även en Tsarina. Oh, den var snygg faktiskt. Den är rare också, så det är ju extra trevligt ju. Sen har vi ingen mindre än en, oh, Butterfree. Det här kortet är väldigt, väldigt snyggt. Alltså kolla på det, det är sjukt fint. Detta är ett av de absolut finaste Butterfree-korten som jag har sett faktiskt. Det är riktigt, riktigt fint. Men rätt så dåligt pack ändå alltså. Då kör vi på Mega Mewtwo här då. Breakthrough, kom igen. Ska vi se om vi kan få någonting riktigt bra här nu i slutet. Hoppas på det, kom igen nu. Tusan. Rufflet, vi har en Chespin. Sen är det Froakie. Hur mår du idag förresten? Mår du bra? Let me know in the comments. Oh, vi har en Break. Vi har Surark Break, mina damer. Och sen har vi även en sån skit. Vi har en Surark Break. Det här kortet är riktigt, riktigt bra också. Så att det var extra roligt. Look at that. Kunde ju varit en Right to Break kom jag på nu. Fuck. Men nej, det var det inte. Det där jävla Right to Break-kortet alltså. Damn it. Jaja, vi närmar oss. Vi närmar oss. Sleeve that bad boy up. Sådär ja. Okidoki. Mina damer här, nu är det dags för det sista boosterpacket för idag. Sista paketet för fredagsmyset. Ska vi se om vi kan leverera nu. För nu, den här boxen var inte bra än så länge skulle jag säga faktiskt. Helt ärligt. Man
har ju lite större standards liksom. Nej, men, så att vi får se här nu om vi har någonting riktigt sjukt nu sista här. Jag hoppas ju verkligen på det här, för att det här är liksom evolutions, det här är det sättet som jag vill ha komplett. Det här är old school. Åh, det här är ju fantastiskt. Okej, nu kör vi. Ratata. Vi har en Caterpie liksom. Magnemite, Devolution Spray. Vem fan skulle använda det? Det är lite så onödigt känner jag. Eller ja, kan ju vara om man bygger en lekrätt. En Doduo i reverse, inte det roligaste reverse-kortet. Men sen har vi ingen mindre än en Blastoise! Jag vet, Blastoise finns inte det här sättet. Men fan, skojar du på mitt liv? Fy fan vad dåligt. Alltså jag var så hypad, jag trodde så mycket på den här boxen. Vad fan? Ja, den här tinnen var ju... det var ingen bra tinn. Men det här var det bästa vi fick, mina damer. Vi fick en Zoroark Break och även då en Lunala GX. Men det var ju promo, så det var ju ganska givet att vi skulle få en sån. Inte nöjd, faktiskt. Inte nöjd med den här boxen överhuvudtaget. Ska ni köpa någon av de här så ska ni köpa Solgaleo. Så är det. Men jävlar vilken tur vi hade i världens bästa plåtlåda 2.0. Det här blev ju inte världens bästa plåtlåda 3.0. Tyvärr, det var ändå spännande liksom. Men mina damer och herrar, jag hoppas att ni tyckte om videon i alla fall. Och gjorde ni det så glöm inte att tumma upp videon och skriv en god kommentar. Jag har ju... Och sen är det ju så här, vi närmar oss 5000 prenumeranter. Det är helt sjukt. Så att fortsätt att sprida den här kanalen till era polare, till er familj, allting. För att alltså när vi når 5000, då kommer det komma en helt sinnessjuk tävling som jag är väldigt, väldigt excited about. Alltså jag är väldigt, väldigt hypad på den tävlingen, för det kommer bli väldigt, väldigt roligt helt enkelt. Mycket att se fram emot. Men mina damer, jag ska inte dra ut mer på er tid. Jag vill bara tacka så jättemycket, jättemycket för att ni tittar på kanalen, för att ni likar, för att ni är så aktiva. I love you guys. Ni får det riktigt jävla bra, så ses vi alltid i nästa video. P5 is out of here. Och glöm inte att fånga dem alla, för det här programmetarna, och det här var ingen bra box. Jag är så ledsen på det. Vad fan? Nu vet du vad fan var jag skulle ju tagit på luvan. Varför tog jag inte... Helvete. Nej, vi får göra om denna video. Vi måste göra om den. Det här funkar inte. Vi får göra om den. Vi får göra om den. Så. Okej, då kör vi. Hej och välkommen till Pokémon. Nej, vi skiter i det. Ha det riktigt bra allihopa, så ses vi som alltid i nästa video. Hej då allihopa, ta hand om varandra, må bra, tumma upp, kommentera, hej, du är bäst, puss. Peace. Dumma dig.